Hej allihopa och välkomna till det här webbinariet som är en del av DIKs egenföretagarnätverk där vi delar med oss av kunskap och inspiration till personer som driver eget eller som funderar på att kanske börja driva eget. Jag vill börja med att be så mycket om ursäkt för de tekniska problemen som vi haft här i morse. Vi fick ett litet haveri på Zoom som gjorde att hela mötet tängde sig 10 minuter innan start. Jättetråkigt. Och det ska förhoppningsvis inte återupprepas, men vi ber så mycket om ursäkt. DIKs egenföretagarnätverk. När restriktionerna kring pandemin har tagits bort och vi kan ta emot människor i våra lokaler igen, så är tanken att de här nätverksträffarna ska bli hybridevent som man alltid kan ta del av online och ställa frågor och komma med funderingar. Men tanken är också att man ska kunna ses här i våra lokaler, antingen i Stockholm eller någon annanstans i Sverige, för att skapa möjligheter just att knyta kontakter och faktiskt nätverka. Vi tänker också att man ska kunna få träffa sitt fackförbund, våra jurister, våra coacher, för att helt enkelt få en tydligare inblick i vad vi kan hjälpa till med för er som egenföretagare. Dagens webbinarium heter alltså Enkelt att vara egen, tips och råd för egenföretagare. Jag vill börja med att säga att gruppen egenföretagare är väldigt spretig. Vi har medlemmar som har drivit eget i decennier som är superproffs på det de gör. Men vi har också medlemmar som precis har startat en egen firma eller kanske funderar på att göra det och knappt har någon koll på vad bokföring och moms och allt vad det kan heta innebär. Det här gör att det med andra ord inte är jätteenkelt att hålla en lagom nivå. Men vi hoppas att alla ska kunna få ta med sig någonting från det här samtalet som känns av värde. Kom också ihåg att om det dyker upp funderingar så kan ni alltid boka in ett samtal med DIKs egenföretagarcoacher som kan hjälpa er att ge mycket mer djupgående rådgivning och information. Idag kommer vi att prata om ämnen som bolagsform. Ska man ha ett aktiebolag eller enskild firma? Hur ska man tänka kring pension som egenföretagare? Vi kommer också att beröra frågan hur man gör när man tar betalt, hur man ska tänka för att ta betalt. Men det är också ett så pass stort ämne så att det behöver egentligen ett eget forum, vilket vi också kommer erbjuda inom ramen för de här nätverksträffarna framöver. Så, det ska vara enkelt att driva eget. DIK erbjuder en rad förmåner och tjänster. Och idag kommer två av våra partners, Danske Bank och Vrebit, att dela med sig av sina kunskaper. Om du vill veta mer om deras erbjudanden så kan du klicka dig vidare från dik.se. För idag så handlar det mer om kunskapsspridning. Jag heter Anders Bucht och jag arbetar som utredare på DIK med fokus på egenföretagarfrågor och kommer vara moderator idag. På länk har vi Kristoffer Sander som är företagsrådgivare på Danske Bank. Vi har Evelina Parheden som är auktoriserad redovisningskonsult på Vrebit. Och vi har vår egen Per Johansson som är egenföretagarcoach på DIK och dessutom arbetat som frilansare under väldigt många år. Varmt välkomna till panelen och såklart till alla som tittar. Och igen så ber vi om ursäkt för att det här inte är live utan inspelat. Webbinariet blev faktiskt fulltecknat för ett par veckor sedan. Så att vi hade i alla fall över 100 registrerade. Så vi hoppas att många kan ta del av det samtalet även i efterhand. Men vi kickar igång. Jag skulle vilja börja med att ställa en öppen fråga till panelisterna om vilka de största utmaningarna är ur era respektive perspektiv. Christian, skulle du vilja börja med att berätta lite vad ni ser hos Danske Bank? Ja, men det som först ploppar upp är väl egentligen utmaningen just att kunna sin verksamhet, sitt verk och kombinera med att driva ett företag. Det är klart att det är en utmaning och den ska man ha respekt för. Och en viss stress med alla de regelverk och krav som ställs på företaget och eller företagaren. Både mot sina kunder och leverantörer och de delarna. Då. Men sen är det ju även då rent regulatoriska delar som kanske är generellt för ett företag. Men även då kanske just den specifika branschen som man har. Så att de delarna är ju viktiga att ändå kunna särskilja, att man har en viss
respekt för den utmaningen som det trots allt är. Att man i det här då ändå försöker att ta hjälpen som finns i de avseenden som man kan ta hjälp av. Pappersarbetet och de här bitarna, det är livsavgörande för att verksamheten och bolaget och det man sysslar med ska faktiskt kunna fortskrida helt enkelt. Sen är det väl den andra delen, andra utmaningen som jag ser det, det är väl just att försöka vara hålla lite framförhållning i saker och ting och kanske fokusera på rätt saker. Vad är det som är aktuellt helt enkelt? Det är lätt att jobba mer reaktivt på saker som kommer in eller som händer på ett speciellt tillfälle helt enkelt. Men att hela tiden försöka förebygga och staka fram händelser då genom till exempel en budget eller liknande. Då. Så att det skulle i sådana fall vara om man tittar på en sån prio 1-grej egentligen kring fakturering. När får jag betalt? Vad händer om jag inte får betalt då? Mina åtaganden mot leverantörer och de bitarna. Och i värsta fall, vad händer om jag inte får betalt alls? Det är inte så att man ska ha en lösning för det här, men det är viktigt att ha kanske ett tänk kring det åtminstone och vara medveten om den situationen som kan uppstå. Verkligen. Hur ser det ut hos er, Evelina, på Vrebit? Ja, jag instämmer i det mesta som Kristoffer precis har sagt. Man vill ju såklart att företaget ska vara en succé från dag ett. Men man måste ha tålamod och det tar tid att bygga upp en verksamhet. Man ska våga drömma, våga satsa, men framförallt våga ta hjälp om det behövs. För det är ju som så att man är bäst på sin grej och vill gärna klara allt. Men fokusera på det du kan och ta den hjälpen som du behöver. Sen tycker jag det är viktigt att inte skjuta upp de tråkiga måstena. Till exempel bokföring. Det blir bara värre att samla allt på hög eller sprida ut det på olika ställen. Så var noga med att spara kvitton, underlag. Och försök att separera på företagets inköp och dina privata. Om du har en enskild firma så är det betydligt enklare att ha två bankkonton och separera. Har du aktiebolag så måste ju bolaget ha ett eget bankkonto. Och självklart kan egna utlägg förekomma, speciellt i starten. Så det är viktigt att ha koll på dem och glöm inte att bokföra dem också. Och sen det här med budget. Är ju viktigt för att få koll på förväntade intäkter och kostnader. Och det är jättesvårt att sia om det. Men försök, för det kan vara lite lättare att få koll på eventuella löneuttag och vad man kan spendera. Och precis som nämnts innan så är det viktigt att komma igång med faktureringen. För det är en förutsättning för god likviditet. Och glöm inte att momsen inte är dina pengar. Det är lätt att tro att det som finns på kontot är det jag har. Men det är också så att momsen ska redovisas och betalas. Och just vad det gäller momsen så kan det ju vara tufft att i början ha koll på vilken momsperiod man ska ha och hela registreringsbiten med skatt och så. Så försök att få koll på det och sedan är det dags att betala moms och så att inte missa det för att undvika då förseningsavgifter och onödiga räntekostnader. Så ja, men ha en god start och vara förberedd. Det där med momsen tror jag är någonting som många kan känna igen sig i, som är en ganska obehagligt uppvaknande som företagare. Att det är ganska mycket att hålla koll på helt enkelt. Precis. Per, hur skulle du säga att de stora utmaningarna för egenföretagare ser ut ur fackets perspektiv? Ja, dels vill jag säga att jag känner ju igen väldigt mycket av det Kristoffer och Evelina pratar om också. Jag skulle bara vilja börja i en annan ände, för det blir så lätt att vi blir problemfokuserade och vi säger att det är enkelt att driva företag. Och jag vill bara säga att förutom att det är en jäkla massa saker man ska hålla koll på,
så är det ju också jävligt roligt och spännande och utvecklande att driva företag. Så vi inte tappar bort liksom den lusten, för det tror jag är anledningen att folk sitter här, att man känner en lust inför det man gör. Så jag vill bara liksom poängtera det. Men utöver det Kristoffer och Evelina har sagt, skulle jag säga att ta betalt i förhållande till sin kompetens är något jag ofta får prata om. Och också de här basala sakerna, som skillnaden på vad egen, alltså att du har en massa kostnader som också ditt arvode ska täcka. Du är ju van att arbetsgivaren betalar allting när du har lön och är anställd. Här ska du helt plötsligt betala din mobil, din kontor, din dator, kontorstolar, kanske hyror, tjänstepension, försäkringar och så vidare. Det måste ditt arvode täcka. Och den andra delen är att en massa arbete är obetalt när man driver företag. Du behöver sälja in dig själv, du behöver nätverka, hålla kontakter som du redan har. Du ska fakturera, du behöver köpa in kontorsmaterial och så vidare. Det blir ganska mycket arbete som inte är betalt. Och att både hålla koll på det själv så att man vet vad ett arvode, ett lämpligt arvode är det. Jag kan ju på en gång säga att det går inte att ta en månadslön och dividera med 160 timmar på en månad. Då kommer du ha svårt att överleva på ditt företag. För det är en del, jag möter en del som tror det faktiskt, som är på väg in i företagande. Det kan också krävas lite pedagogik just gentemot uppdragsgivare att förklara alla de här sakerna, att du står för någonting helt, du står för hela grejen själv, utan de köper det. Arbetsgivaren behöver bara betala ditt arvode och ingenting annat, vilket det alltid gör annars då. Några små saker som jag också vill kasta in, korta jobb ska man ha bättre betalt på, för det är samma faktureringstid, det är samma tid på lägga ner på sälj och så vidare. Som längre uppdrag kan man gå ner i timpenning och ändå gå runt, så att säga. Jag är ju inte bara egenföretagarcoach utan jag är ombudsman också, och där är det jätteviktigt att poängtera att om du nu har företaget som bisyssla, då måste du berätta för din huvudarbetsgivare och få godkänt. För annars blir det kan riskera din anställning i din huvudanställning. Det är jätteviktigt att förankra det här. Det vi får frågor om också är ju bolagsformer. Och det kommer vi säkert återkomma till, men en del kring enskild firma, aktiebolag, handelsbolag och sådana saker. Precis. Det var faktiskt det som jag tänkte vi skulle komma in på nu. För att när vi kollar, dels så är ju det en av de stora, en väldigt vanlig fråga är hur man ska tänka kring bolagsformer. Och vi kan också se att det är en viktig anledning av väldigt många olika orsaker. Till exempel så har ju personer som driver enskild firma drabbats väsentligt hårdare av coronapandemin än de som driver aktiebolag. När vi gjorde en undersökning i maj 2020, maj-juni ska jag säga, så hade 4% av de enskild firma fått någon form av stödinsats, där över 40% av de som drev aktiebolag hade fått hjälp, vilket såklart är ett jättestort problem som DIK har drivit hårt gentemot politiken för att ändra de reglerna, vilket också gjordes under hösten. Även om enskilda firmor har drabbats betydligt hårdare ändå, så har de i alla fall fått vissa stödinsatser med omställningsstöd och så vidare. Men det här var också en av huvudanledningarna till att vi ville bjuda in Vrebit till det här samtalet. Hur tycker ni som redovisningskonsulter att man ska tänka kring bolagsform, Evelina? Ja, till att börja med så kan man ju fundera på om tanken är att ha företaget på heltid eller om det ska kombineras med en anställning. Och om man redan nu har uppdrag som väntar eller om starten är oviss. Det kan också vara att man startar eget för att satsa på sin hobby samtidigt som man har sitt arbete då. Och i de fallen så kan ju enskild firma vara en god start för att sedan ombilda till aktiebolag om det får fart. Nu är det också mycket vanligare att man startar aktiebolag även i de fallen, eftersom kravet på aktiekapital har sänkts. Så nu är det minst 25 000 kronor.
Så det är vanligt då, även om man inte har det som huvudsyssla. Men det som är viktigt att tänka på är att den enskilda firman och du är samma person och ni deklareras ihop. Och det är svårare att dra gränsen vad som är till firman och vad som är privat. Det är lättare att separera det med aktiebolag. Och aktiebolag är ju då en juridisk person med andra regler. Och det är lite mer krav på vad som behöver upprättas. Till exempel en årsredovisning. Och den skickar man till Bolagsverket som sen blir en offentlig handling. Aktiebolag kan också hamna på obestånd. Och det innebär att om mer än halva aktiekapitalet är förbrukat så riskerar man att hamna i en konkurssituation. Så ja, det är en stor skillnad mot, nu uppmanar man ju inte till det såklart, men det är inte lika allvarligt om det inte går lika bra i den enskilda firman direkt. En stor skillnad är att i en enskild firma så tar man uttag, man tar inte lön där, och uttagen påverkar inte firmans resultat. Och det man skattar på i enskild firma är då såklart resultatet som är dina intäkter. Du har din omsättning när du har fakturerat eller ett annan typ av försäljning. Och minus dina kostnader som är resultatet. Och man brukar säga i runda slängar att ungefär 50% går till skatt och egenavgifter. Så det är ju en stor skillnad mot aktiebolaget där man är anställd och kan inte ta några egna uttag. Då är det förbjudet lån. Sen där tar man lön. Det är en kostnad. Man betalar sociala avgifter på den lönen och bokför arbetsgivaravgifter. Och såklart då skatt, precis som din arbetsgivare idag betalar skatt när du får din lön. Så ja, efter personalkostnaden då, din lönekostnad, så skattar bolaget en lägre skatt på det resultatet som är kvar. Så för att försöka förklara det lite enkelt, så är det lättare i ett aktiebolag att spara sina vinster och kunna investera, ja, det man har sparat, eller eventuellt ta utdelning till lägre skatt då. Så det finns både för- och nackdelar, men det man behöver ha koll på är ju helt enkelt en ungefärlig omfattning på vad företaget ska bringa. Man brukar ju prata om att det lönar sig att aktiebolag först när man kommer över gränsen till statlig inkomstskatt. Ja. Kan du kommentera det lite grann? Ja, men det är väl vår uppfattning också. Och om vi ska snacka siffror, så år 2021 som vi befinner oss i nu, så är den gränsen 523 200 kronor. Och det är ju då antingen när man kommer upp i det enbart via sin enskilda firma eller ihop med en anställning. Så absolut att det är värt att göra det när man har kommit till den punkten. Då finns det ingen anledning att fortsätta driva den enskilda firman. Skulle jag säga. Mm. Jättebra, tack Per. Har du någonting som du vill lägga till? Jag följer gärna på med det här med trygghetssystemen, för det är en otroligt viktig fråga. Att trygghetssystemen, det är ju vad du får om du blir sjuk, vill vara föräldraledig, vad du kan få ut i pension och så vidare. Där ser ju vi att egenföretagarna, de ligger både i botten och i toppen på inkomsterna när vi tittar på det. Och vi kan också konstatera att många jobbar högt upp i ålder, och tyvärr är väl en del av dem, kanske ganska många, tvungna att jobba för att de har för låg pension. Och då vill jag lite komplettera det Evelina säger, för det är ju också så att om du väljer att ta ut liten eller låg lön ur ett aktiebolag, då grundar ju sig också din ersättning i trygghetssystemen, och också så småningom din allmänna pension blir ju lägre om du tar ut lite.
Och samma på den enskilda firman, om du har väldigt mycket avdrag och så att du får liten vinst i firman som då räknas som din lön, så ligger ju den också till grund i, det är ju den deklarerade inkomsten som blir din grund i trygghetssystemen. Så att det finns en del faror på sikt med att ha för mycket kostnader eller ta ut för lite lön också. Sen tycker jag det är jätteviktigt att vi poängterar just när man driver enskild firma, det personliga ansvaret, att din ekonomi inte är separerad. Så tar du på dig hyresavtal och så vidare, så blir du betalningsskyldig på dem som privatperson. Och det är ju inte fallet om du driver ett aktiebolag. Så att, tar du stora lån och så vidare, där kan nog Evelina bättre, men tar du stora lån och sådana saker, så kan det också vara bättre att ha ett aktiebolag så att du inte behöver gå från hus och hem. Precis. Det där är ju jättebra. Och det finns en inbyggd problematik i aktiebolagen i och med att bolagsskatten är så pass mycket lägre än vad inkomstskatten är. Det lönar sig ofta kortsiktigt att ta ut sina pengar som vinst i bolaget. Vilket många gör, för bolagsskatten ligger väl idag på 22% om jag inte har fel. Vad sa du, Evelina? Att den är sänkt till 20,6% bolagsskatten. 20,6% precis. Och att jämföra med inkomstskatten då, så är det väldigt lågt. Men där är det, tar man bara ut vinst så har man ingen sjukersättning. Så att det där är en jätteviktig sak. Och hålla koll på var nivåerna ligger. Till exempel så får du ut full föräldraförsäkring, så behöver du ta ut ungefär 38 000. Och sjukersättningen ligger något lägre. Men även A-kassan är beroende på rent vad du tagit ut i lön. Jättebra, tack. Det här kan man ju få mycket mer information om. Och det här är någonting som man kan diskutera både med våra egenföretagarcoacher, men såklart även med banken och med Vrebit om man vill diskutera vidare, för det finns ju så otroligt många liksom individuella förutsättningar i såna här frågor, så det är väldigt svårt. Man önskar alltid att man kan ge raka enkla svar, men det är inte så lätt alla gånger. Som vi var inne på tidigare så ser ju gruppen egenföretagare väldigt olika ut, men en ganska stor grupp av våra egenföretagare uttrycker att de vill jobba med det de är bäst på, det vill säga till själva yrket, och lägga så lite tid som möjligt på företagandet. Det finns ju problem med det. Man kan ju ifrågasätta om man faktiskt ska vara egenföretagare om man inte vill lägga tid på sitt företagande. Men det finns ju ändå olika grader. Hur känner ni att ni kan hjälpa egenföretagare för att göra det så enkelt som möjligt att kunna fokusera på sitt jobb? Christian, vill du ta den pucken? Absolut, jag kan börja lite där, för det är klart att alla går in med olika förutsättningar i det här, lite som du är inne på. Jag tror inte det är speciellt unikt för era medlemmar på något sätt, utan det är egentligen spritt över alla olika typer av branscher på det sättet. Men det vi försöker göra det är att man genomlyser verksamheten från olika håll. Och utifrån då, den så att säga, där vi hittar egentligen försöka underlätta och förenkla vardagen. Det är egentligen där det handlar om i största utsträckningen. Då. Och titta på vad liknande företag, hur de löser situationen och utifrån den erfarenhet vi har av tidigare möten och kunder naturligtvis. Hitta saker som kan förenkla dem. Det kan ju vara små saker men även en hel del större delar som man som företagare inte vet om eller har koll på naturligtvis. Jag brukar alltid måla upp samarbetet mellan företagaren och banken och redovisningsdelen som en triangel eller en pyramid, där man har företagaren högst upp och så har man banken och redovisningsdelen som en bas och som ett stöd för företagaren. Och tittar man då på vad banken kan erbjudas, så är det naturligtvis de här väsentliga basfunktionerna med konton och betalfunktioner och sådana saker. Men sen kan det ju även vara andra delar. Man
Tittar man på kreditdelen där så är det ju i många fall som en rörelsekredit eller en checkkredit till exempel. Eller en kontokredit kan det kallas, de kärparen har många namn. Att man använder sig av den. Och det är ju de fall när man kanske har, man behöver betala sina leverantörer inom 30 dagar men att man fakturerar själv på kanske 60 dagar. Och att det blir ett glapp däremellan och att man behöver en viss likviditets påfyllnad därigenom då, så att en form av lån som ligger och väntar helt enkelt på det sättet då. Sen kan det vara mera specifika finansieringar, objektfinansieringar brukar vi kalla det då. Det kan ju vara den vanligaste delen när det kanske en tjänstebil till exempel i verksamheten. Det kan ju vara mindre saker också som en dyr dator till exempel eller en kamera eller vad det nu kan vara, så att man tittar på en finansiering just av den. Då kan man ta det objektet som säkerhet helt enkelt. Sen den andra delen naturligtvis när man har kanske hållit igång verksamheten ett tag och därigenom kanske byggt på en del kapital på kontot eller likviditet på kontot, att man hittar en avkastning för det. Vissa verksamheter kan ju naturligtvis investera i sin verksamhet och på det sättet generera en utveckling. Men är man ensam konsult till exempel så finns det kanske inte så mycket mer man kan göra. Utan det här är pengar som ska användas till framtiden helt enkelt. Och då får vi titta på att hitta en avkastning för de pengarna på det sättet. Då. Mm. Sen är det väl en del som jag tycker är viktigt, som vi försöker fokusera på också, det är att kanske tänka lite långsiktigt och strategiskt. Ni har varit inne lite på det, just det här med löneuttag till exempel, att det är en typisk sån grej som man kanske försöker prioritera ner och så att man tar ut den pengen som man behöver helt enkelt och kanske lever på utdelningar och sådana saker. Men det ger ganska mycket effekt i det långsiktiga helt enkelt. Och en sån grej som banken naturligtvis involverar dig också på den privata delen då, utifrån ett bostadsköp, så måste det finnas någon form av återbetalningsförmåga. Och har man inte tagit ut någon lön där så är det svårare att kanske få det lånet som man önskar helt enkelt. Sen har vi varit inne lite på det, den andra delen som är pensionen i det här. Och den påverkas ju också, precis som Per var inne på, att man... ju mindre lön du tar, desto mindre pensionsavsättningar får du och har du möjlighet att göra. Då. Bara för att dra pensionsdelen lite kort, då, så, alltså det svenska pensionssystemet är uppbyggt så att man bör och egentligen ska komplettera den här allmänna pensionen med en egen avsättning. Då. Som anställd så har du ju den i de allra flesta fall genom ett kollektivavtal eller något liknande helt enkelt. Men som företagare så är det ingen som tar det ansvaret eller bryr sig om dig på det sättet, utan det ligger på din lott att sköta det. Och det är klart att där har man en möjlighet rent skattemässigt att plocka ut lite ytterligare pensionsavsättningar då. Och det är klart, då får man ju titta lite långsiktigare. Vad vill jag själv? När vill jag sluta jobba? Hur länge vill jag jobba? Och sådär, vilka ekonomiska förutsättningar vill jag ha då? Och räkna baklänges helt enkelt. Då. Så att det är väl en typisk sån grej. Och den upplever jag är alltså, faktiskt lite skrämmande för folk. För att den är så komplex. Eller upplevs som väldigt komplex där. Men där kan vi naturligtvis också vara med och hjälpa till och diskutera på vilken lösning som passar. Då. Sen var vi inne lite på det också tidigare. Men just med försäkringar är också en sån jätteviktig del. När man är ensamföretagare så är man ju väldigt väsentlig del i verksamheten eller bolaget eller i firman på det sättet. Så att, vad händer om man blir sjuk eller bryter en arm eller att kameran som man använder för att syssla med sitt jobb går sönder till exempel. Att man tänker på de delarna. Och där finns ju både försäkringar för personer, för att säga, personförsäkringar men även sakförsäkringar till exempel. Då. Så att det är klart att för oss då, att genomlysa det här från olika perspektiv ger ju en möjlighet i att hitta den bästa lösningen för just den verksamheten och den kunden på det sättet. Sen är det jätteviktigt att tänka på det, att det här är ju något som är en förutsättning för nu. Verksamheten kanske förändras,
man får fler kunder eller en stor kund till exempel, eller att de personliga förutsättningarna förändras eller regelverken förändras till exempel. Så att ha någon avstämning någon gång per år är ju inte tokigt, och kanske få bekräftat då att ja, men allt ser lika bra ut som förra året helt enkelt. Och skulle det inte vara så får man naturligtvis justera där. Så det är väl det bidraget som vi försöker ge till våra kunder. Det var ju många tråkiga och viktiga saker som jag tror att det är mycket den typen av saker som folk faktiskt behöver och vill ha hjälp med. Evelina, hur hjälper Vrebit sina kunder? Ja, vi som står bakom Vrebit är ju redovisningskonsulter som vet hur svårt och jobbigt det kan vara med bokföring. Och det är ju inte det första man tänker på när man startar eget. Sen det är ju lätt att skjuta upp det, som sagt. Det är svårt, jobbigt och svårt att veta vad som behövs. Det är svårt och framförallt dyrt att ta hjälp. Så det här ångestladdade momentet ville vi råda bot på. Och skapade då bokföringsappen Vrebit. Där man som liten företagare, vi riktar oss bara till de allra minsta, kan bokföra och fakturera väldigt enkelt i våran app. Så det kräver inga förkunskaper. Vi har skalat bort onödiga funktioner så att det ska vara lätt och roligt att bokföra. Man behöver inte brottas med debet och kredit, utan det är tydligt och användarvänligt. Pengar in, pengar ut. Och det ska kännas som att man förstår på ett annat sätt. Och ja, du kan ju som sagt då sköta din bokföring, fakturering och redovisa moms på ett enkelt sätt. Så det är ju vad själva vi kan hjälpa till med rent programmässigt, ett stöd. Och just att man, idag är ju mobilen ett sånt vanligt verktyg. Man har ju det alltid med sig. Så vi vill att man ska kunna bokföra och fakturera när som helst, var som helst. Så fort du har utfört ett uppdrag hos en kund, sätter dig i bilen, skickar iväg fakturan. Det här vi pratar om med god likviditet och inte skjuta upp sakerna. Detsamma gäller ju då om du har köpt någonting, bokföra kvittot eller fakturan direkt och så vara av med det. Så det är ju vår förhoppning att bokföring ska ske i realtid och inte vara jobbigt. Men vi vet ju också att det kan vara krångligt och man behöver stöd och hjälp. Så därför har vi nu tagit vara på vår kunskap som redovisningskonsulter och har utvecklat en funktion i appen som heter experthjälp. Så där kan man få, ja, man kan boka telefonrådgivning, chatta, mejla och ställa frågor om bokföring, om företagande i allmänhet. Så vi vill att man ska känna att man alltid har ett bollplank att vända sig till. Och likaså om det är något klurigt underlag man ska bokföra, så finns en funktion som heter Bokför åt mig. Så man kan skicka in underlaget där. Och såklart även få hjälp med bokslut och deklaration, som är de svårare bitarna. Så man sköter det löpande själv, helt gratis, men tar hjälp när man behöver det. Så det kan vi erbjuda. Det låter klokt. Per, frågan till dig blir väl egentligen varför man ska vara med i facket som egenföretagare? Och då tänker jag att en del, det är ju jätteviktiga saker som är uppe. De kanske är tråkiga, jag är inte säker på att jag håller med dig Anders. Där, för allt det här är själva kärnan och ett sätt att förstå sitt företag. Det är liksom bokföring och försäkringar och så vidare. Det är kärnverksamhet det också. Även om naturligtvis din egen kompetens är det du säljer, så är det andra, det säger en del om hur du kan utveckla företaget. Det vi DIK bland annat kan erbjuda, det är naturligtvis egenföretagarcoachning, att man får en individuell hjälp där. Men det är också så att har du drivit ett aktiebolag och är medlem i DIK och registrerad som egenföretagare, vilket betyder att du måste jobba då heltid med ditt företag, då kan du sluta kollektivavtal med DIK. Och därigenom komma åt tjänstepensionen på det viset. Och vad är fördelen där? Ja, du kommer ju åt tjänstepensioner som har väldigt, väldigt låga avgifter. Det är ju den stora vinsten.
med att du kommer in i de stora kollektivavtal som gäller för miljontals anställda i Sverige på det viset. Men det är också så att det ingår som egenföretagare i DIK en egenföretagarförsäkring som i alla fall blir en grund så att du inte står helt oförsäkrad. Sen kan man behöva komplettera det här och behöva diskutera ytterligare försäkringsskydd. Så är det ju. Med det sagt skulle jag också ändå vilja säga att man också ska lägga lite tid på att utveckla företagandet. Även om man initialt tänker eller tror att det är tråkigt så skulle jag hävda att när jag drev företag så måste jag säga att jag blev förvånad över hur fascinerad jag blev över att börja titta vilka kunder är lönsamma, vilka är olönsamma, vilka vill alltid att man ska göra om jobben lite grann gratis, sådär. Att oh, men det är bra, men du kan väl göra det här, komplettera med det här, som kanske inte alls ingick i den ursprungliga överenskommelsen. Där gick ju, då blir det ju fler timmar jobb på samma arvode. Det är också viktigt att börja fundera på vad är det, var finns affären? Jag pratar ibland med formgivare till exempel som får i uppdrag att de ska göra en mall till en kundtidning eller liknande. Men de får också uppdraget att formge sen den här mallen ett antal år framåt. Då är ju frågan om det kan se snyggt ut gentemot kund till exempel att inte ta så mycket betalt för själva mallen. För din affär finns ofta i att du har x antal timmar varje månad hos den här kunden. Det kanske är där din affär finns och då är det där du ska ta betalt. Så lite sådana tankar bollar vi ju ofta. Att hitta var affären finns. Sen tycker jag att man ska prata om, när man är egen så kan man ofta känna sig lite ensam. Jag är gammal journalist en gång i tiden och intervjuade en egenföretagare. Han var konsult och det gick ganska bra för honom. Och trots det så sa han en sak som verkligen har suttit kvar och som jag faktiskt använder i coachandet ganska ofta. Och det var att antingen har jag för mycket jobb, då hinner jag inte sälja in mig själv. Eller också har jag för lite jobb och då har jag inte självförtroende att sälja in mig själv. Och det där tror jag är många som jobbar själva som känner igen sig i. Och där tänker jag att det kan vara viktigt att hitta konstellationer. Förr pratade man om artificiella företag, att ett antal egenföretagare faktiskt sluter sig samman. Och så då kan man lappa över varandra, man kan få in nya kompetenser som man kan sälja och man säljer tillsammans. Och då kanske det är lättare också att peppa varandra. Lite tanken där är ju att 1+1 ska bli 3, det vill säga nyttan för den uppdragsgivaren ska bli större. Ja, jag kan ju prata hur länge som helst, så jag tystnar där. Om ni är medlemmar i DIK så kan man alltid boka ett möte med Per och få prata om de här frågorna ännu mera. Nu är det ju så att eftersom att vi har hamnat lite tidsnöd på grund av problem i Zoom så kommer vi behöva avsluta det här samtalet och släppa iväg paneldeltagarna. Jag vill säga jättebra, massa intressanta saker och tusen tack för att ni har tagit er tid. Vår utgångspunkt är ju att man ska ta med sig att det är jättekul att driva eget, men att det är superviktigt att kolla på vad man gör och varför. Och där kan DIK vara ett jättebra bollplank för att guida företagare, inte minst med hjälp av samarbetspartners som Vrebit och Danske Bank, där vi har också många andra partners som vi kan guida er vidare till. Tanken var egentligen att vi skulle ha en frågestund här från alla deltagare. Men det kommer vi tyvärr inte ha av förklarliga skäl, eftersom att vi sänder det här i efterhand. Men det går alltid att höra av sig till DIK om man har frågor. Och jag vill verkligen passa på att berätta för er som inte är medlemmar att vi nu har en kampanj där man har första månaden gratis. Och att vara medlem som egenföretagare kostar 191 kronor i månaden. Men då som Per var inne på så ingår en företagsförsäkring, en fullvärdig företagsförsäkring via Trygg-Hansa. Som bara den, ofta just för att den är framförhandlad kollektivt, har en väldigt mycket lägre premie. Så att den kan ofta motsvara kostnaden för att vara med i facket. Så att jag vill verkligen uppmana alla som inte är medlemmar att gå in och titta på vår webb. Och det här har alltså varit en del av DIKs egenföretagarnätverk som den här gången var och kommer vara öppet för alla, som att vi kommer lägga ut den här i våra sociala kanaler.
Men i fortsättningen kommer de flesta av de här mötena att vara reserverade för DIK-medlemmar. Så att om du har tyckt det var intressant så hoppas jag att du går in på DIK och läser mer om varför du ska bli medlem. Med det så vill jag först igen be om ursäkt för det tekniska haveriet. Men sen vill jag tacka så mycket för oss för att ni har tittat och önska er alla en trevlig sommar. Och förhoppningsvis så ses vi igen till hösten. Tack allihopa!